Vi fortsätter utrikes. I Kashmir är missnöjet stort med det indiska styret, vilket lett till omfattande demonstrationer. Vid protesterna så har militären använt luftgevär med splitterkulor mot demonstranter och skadat tusentals i ögonen. Vår Indien-korrespondent har träffat en av alla de som har förlorat synen, Danish Rajab, och han deltog inte ens i några demonstrationer. I sin morgonbön ber Danish Rajab numera om en enda sak, att kunna se igen. För några veckor sedan befann han sig på fel plats vid fel tillfälle. पुलिस गाड़ी 5 8 तो लास्ट गाड़ी लगो पैलेट तब तुलस लड़को दैने से हस रहना वाली अस्पताल. Efter flera operationer är ena ögat borta och på det andra ser han endast skuggor när han trevar sig fram till toaletten. Från att ha varit den som försörjt familjen är han numera helt beroende av deras omsorg. तो घर के अंदर भी सख्ती तोलन उनके पे घर के अंदर के सख्ती तोलन हर कोई रंग इतने भी होन मान से तो काम नहीं आ रहा. Danish syster ger honom ögondroppar varje dag, men några ytterligare operationer har de inte råd med. alla foundation chete vaire chene ide baki jo vi kor help vi kor paino. Bara att vistas ute på gatan här i Srinagar är farligt. När som helst kan stenkastare och militär drabba samman. We were shocked to see the number of patients. There were thousands of people coming with the pallets all over. The people who had been hit in the eyes invariably got blind. We could not help them because the disruption was so much. They tell me we want to die. Splitterkulor från luftgevär är tänkta att skada utan att döda. Men i Kashmir är det inte runda gummikulor som används utan vassa i metall. Not only it has blinded people, but it has actually killed. They're sharpened things, and once they hit an organ, they pierce it, and resulting in death of an individual. So they're as dangerous as bullets, and using them on peaceful protesters are killing the protests. I don't know. I don't see any logic in that. En del av det här splittret som träffade Danish huvud har kunnat plockas bort, men inte allt. Nu går han och andra som blivit träffade runt med tickande bomber av metallbitar i sina kroppar, som när som helst kan träffa hjärtat eller hjärnan. Men idag sätter Danish och familjen sitt sista hopp till en helgedom, en dagsresa bort. Where are you going now? मैं स्थान जा रहा हूँ अल्लाह से दुआ करूँगा. Och nu till